För eller så. I den här filmen ska vi titta lite mer på konjunktionerna för och så. Konjunktioner binder ihop två likadana delar med varandra. Det kan till exempel vara huvudsats plus huvudsats, substantiv plus substantiv, verb plus verb, adjektiv plus adjektiv eller bisats plus bisats. Det ska vara två likadana delar. Konjunktionen för. Efter konjunktionen för kommer en orsak. Jag går hem nu, för jag har ont i huvudet. Jag går hem nu, för jag har ont i huvudet. Varför? Varför går jag hem? Jo, för jag har ont i huvudet. Orsaken till att jag går hem kommer efter konjunktionen för. Så efter konjunktionen för kommer en orsak. Så tittar vi på konjunktionen så. Efter konjunktionen så kommer en följd. En följd. Jag har ont i huvudet, så jag går hem nu. Jag har ont i huvudet, så jag går hem nu. En följd. Alltså något som svarar på frågan, vad händer då? Vad händer när jag har ont i huvudet? Jo, jag går hem. Så när vi ser konjunktionen så, då vet vi att efter den konjunktionen så kommer en förklaring på vad som händer. En följd. Jag har ont i huvudet, så jag går hem nu. Rätt eller fel? Orsak eller följd? Vi ska titta på några meningar tillsammans och se om vi kan komma på om de är rätt eller fel. Jag lär mig mycket svenska, för jag har en så bra lärare. Eller, jag lär mig mycket svenska så jag har en bra lärare. För säger ju att det ska vara en orsak efter. Så säger att det kommer en följd. Jag lär mig mycket svenska. Varför lär jag mig mycket svenska? Jo, för jag har en så bra lärare. Ja, det verkar korrekt. Jag lär mig mycket svenska, så jag har en bra lärare. Vad händer när jag lär mig mycket svenska? Får jag en bra lärare då? Nej, det verkar inte korrekt. Det här är en orsak. Då tar vi bort meningen som innehåller en konjunktion som anger att det ska vara en följd. Jag är tjock. Tjuva det där lite. Jag är tjock för jag äter mycket. Jag är tjock så jag äter mycket. Hann ni redan se att det där var en orsak? Jag är tjock. Varför är jag tjock? Jo, för jag äter mycket. Det är ju inte så att
Som en följd av att jag är tjock så äter jag mycket. Utan jag äter mycket och det är en orsak till att jag är tjock. Så den andra meningen är inte korrekt. Jag tvättade mig noga så jag är ren. Jag tvättade mig noga för jag är ren. Jag tvättade mig noga. Och som en följd av att jag tvättade mig noga så är jag ren. Jag tvättade mig noga för orsaken till att jag tvättade mig noga var att jag är ren. Nej, hade jag varit ren från början då hade jag inte behövt att tvätta mig noga. Så det här ska vara en följd. Och då tar vi bort den andra. Jag somnade tidigt igår så jag är inte trött. Jag somnade tidigt igår för jag är inte trött. Jag somnade tidigt igår och som en följd av det att jag somnade tidigt igår så är jag inte trött. Jag somnade tidigt igår. Orsaken till att jag somnade tidigt igår är att jag inte är trött. Den stämmer inte. Det här är ju en följd. Så det blir den andra meningen som är fel.